Där är vi äntligen live med bild och med ljud från Landskrona teater. Vi har en rund eller en knapp timme framför oss med Soul Time. Och vi kommer få se en rolig blandning av låtar och av önskelåtar. Nu tycker jag vi kör. Take it away. Read the birds side of the window, and they told me I don't need to worry. Summer came like cinnamon, so sweet. Little girl that the dodge in the concrete. Maybe sometimes we'll get it right, but it's alright. The more things seems to change, the more they stay the same. Don't you hesitate. Vid sångrådet här hade vi Anna Persson. Bredvid henne Lundgren. Matchej. Efternamn där. Kymczynski. Vi pratade om att jag inte kommer kunna uttala. Vi har Zoltán Csörtz på trummor. Och Patrik Ölander Ölsson. Ölander Ölsson. Så är det, såklart. Och Kalle Norrestad. Soul Time håller normalt sett till nere i restaurangen på Landskrona teater. Det startades för en handfull år sedan av Pinge Persson och Micke Evertsson på en av krogarna i stan och flyttades senare in på teatern. Alltså det är den här stämningen med publiken och med en väldig massa musiker under årens lopp som har kommit att kalla soulmates. Det har nästan blivit som ett litet community. Och vi tänkte ikväll att vi ska vara lite väl vågliga. Öppna upp för önskelåtar. För det är ju lite speciella omständigheter.
Och det är sorgligt och vi saknar att få möta vår publik. Vi testar att göra så här. Tackar internet för att vi har internet. Och på tal om internet, Johan Alsén, du kanske ska ta din mikrofon där. Du har lite koll på internet. Ja, det har jag. Väldigt många tittare här just nu och vi är uppe i typ 120 tittare. 120 som sitter och tittar, det betyder många är fler. Ja. Så det är hundratals. Mm. Och det börjar droppa in lite önskningar. Vi har lite önskningar sedan tidigare också. Ja, det har vi. Den här låten vi hörde nu, Anna. Ja. Det är någon som har önskat denna ju. Pinge. Pinge. Som var med och startade Soul Time som sagt. Jag tänker att det är dags att gå vidare till nästa låt. Och då flyttar vi leadsången till Kalle Norrestam. Free of Gregory Porter, också en önskelåt. Wanna be free, gotta be free, wanna be free, gotta be free. Wanna be free, gotta be free, wanna be free, gotta be free. Knew she can make it right, working late every night. Got to make money to put food on the table. Daddy had to do the same. Knew we had to do his part. Some of his children will get caught up in the game. So I'll be young and free. Daddy made a way for me. To do well in school, obey that golden rule, treat another man like he wanna be treated. Share with your brother, man, if you need, give him a hand. They both left this earth. I wanna thank them for my birth and all of the gifts that's left for a lifetime. It really was a sacrifice. They didn't even think twice. A 7 of 8 and Gregory would be in there.
Wanna be free, gotta be free. Kalle Norrestam. Fantastiskt. Som jag sa innan, Soultime håller till i restaurangen Landskrona teater, och jag frågade Per Eriksson, som är en av dem som hjälpt till att producera Soultime-kvällarna genom åren, och vad skulle du vilja lyfta? Och han nämnde Marcus, teaterns tekniker, så jag hoppas ljudet där hemma i era högtalare låter bra. Och så sa han också publiken. Och ja, jag hoppas ni har det gött där hemma, att ni har dukat upp och sitter och tittar och lyssnar. Och som jag sa, så har vi slussen öppen för önskelåtar. 110% spontant. Johan, den här låten vi precis hörde, har du hört den innan? Ja, det har jag gjort. Jag såg också när han uppträdde på Polarprisets utdelning. All right. Ja, vad gött. Visst är det skönt. Ja. Nu flyttar vi oss till en annan artist, Ariana Grande. Och det är så här att Soultime-gänget har en väldigt fin tradition av att bjuda in unga talanger från stan. Och så även ikväll. Rebecca Björklund och Thank You Next. Och Madeleine Darwish har vi också på scenen här. Now I listen and laugh. Even almost got married. And for me, I'm so thankful. Wish I could say thank you to my girl, 'cause he was an angel. Yeah, one taught me love, one taught me patience, and one taught me pain. Now I'm so amazing. I loved and I lost. That's not what I see. Look what I got. Look what you taught me, and for that I'll say thank you. Thank you.
I've been thinking about that, cause she grew from the drama. Moving to once real fast, gonna make that shit last. God forbid something happens, leave the song as a smash. Got so much love, got so much patience, and learned from the pain. Turned out amazing. I loved in the love, that's not what I see. Look what I got, no need for searching. Evil that I'll say, thank you. Thank you, Rebecca och Madeleine. Tack. Ja. Har vi fått in några önskningar, något mer? Mm. Något som händer i flödet här? Ja, det många kommentarer om en mikrofon kanske? Ja, en mikrofon. Jag ska tillägga att Johan till vardags är kommunikatör. Och det är första gången som du är sidekick till mig. Ja. Hur känns det tryggt? Ja, hur känns det? Det känns jättetryggt. Ja, vad bra. Skenet bedrar, så att säga. Precis. Men du skulle säga något om kommentarerna? Ja, vi har fått jättemycket positivt. Liksom, folk tycker det är skitbra och de sitter bänkade framför och bara myser. Och vi har fått in ett par önskningar. Så... Sjukt roligt. Mm. Så kom gärna med lite mer. Och jag vill också tillägga det här att en hemmaapplåd till våra fantastiska musiker här som har liksom, det är en och en halv reptillfälle som ni har fått på er här. Och vi gör ju detta för att kunna ha samma jam-vibe som vi våra vanliga soltar. Nästa låt är önskad av sångaren själv, Kalle Norrestad. och det är från en skiva som fick extremt stor spridning när den kom. För att den var inte jazz, den var inte soul, den var inte kubanskt, men det var alla de tre. Och det är ju alltså Bo Kaspers orkester och det. Låt en semester. Vi har stängt fabriken så långt som man kan gå, långt ifrån trafiken, för att sticka våra sår. Vi har ett hus långt ut på landet, det är ingen telefon kan nå. Glaset kvillrar, jag i handen, och radion står på. Och det här är nog så nära himlen som vi kommer nå.
drömmen om semester. Himlen den är ännu blå, väster i ökengal i väster. Kom gärna hit och hälsa på, i horisonten seglar båtar. Vi seglar längre bort än då, för radion spelar våra låtar. Jag kan svära på att det här är nog så nära himlen som vi kommer nå. Så långt som man kan nå, långt, långt bort till Bottenviken. Och jag kan svära på att det här är nog så nära himlen som vi kommer. Här är nog så nära himlen vi kommer nå. Och det här är ju en fantastisk tillfälle, Johan, att berätta om ett personligt minne du har till en Bo Kaspers-låt. Nu kommer jag inte ihåg vad låten heter, men den var på Malmöfestivalen för ett par år sedan, direkt efter den här stora kräftskivan. Direkt efter kräftskivan. Ja. Jag vet, är det någon av er tittare som var där kanske som kan hjälpa Johan? Nej. Men så Bo Kaspers spelade direkt efter kräftskivan. Mm. Och så var en av deras låtar då som du... Mm. Den var fin. Liksom. Ja. Yeah. Vilket fantastiskt gripande minne. Det är intressant att man inte kommer ihåg låten bara. Ja, yeah, det kanske kommer här under kvällen. Ja. Det har blivit dags... vad har det blivit dags för? Det har blivit dags för Madeleine Darwish, kvällens andra rookie, att sjunga Like a Prayer. Varsågoda. Tack så mycket. I hear your voice.
Och Rebecka, verkligen tack så mycket. Nu under låten här så haffade Johan mig och så har det kommit in en önskning här på en låt som heter, vad heter den Johan? Don't Start Now. Med Dua Lipa. Och det tänkte jag höra mer. Jag tror att det måste vara en ung själ som önskade det här. Mm. Ja, men den har vi väl hört åtminstone. Så vi kan väl, vi gör ett försök. Okej. Okay. Mm. B-moll, i B-moll. Något sånt. If you don't wanna see me. Yeah.
Men så kan man ju också sluta en låt. Eller så kan man bara lägga ett b-moll sådär. Så, nu är vi hemma igen. Tack, Zoltan. Ah, vackert. Så slutar vi den. Så jävla fint. Kan du inte fortsätta där? Ligga på ett b-moll, Anna. Ska vi ligga på ett b-moll? Lite sådär mysigt. Och så Zoltan lite så mys. Lite pys och lite sånt. Och Kalle, vad får vi på det? Jag vill ha en lite skön bakgrund och köra nästa mellansnack. Ja, det är klart man ska ha det. Patrik, ge mig något riktigt smörigt. Yeah. I dessa tider hör man väldigt ofta, eller hur Patrik? I dessa tider. I dessa tider, det är väl ett av de mest använda uttrycken så här års. Även nu. Ja, det är snurrigt. Det är snurrigt och märkligt mycket i vår värld nu. Det känns väldigt fint från botten av mitt hjärta att vi kan träffas och spela här på teatern. Den har stått tom. Till vardags kan jag lägga till att jag jobbar med teatern och med evenemang i Landskrona. Vår nästa gästartist har gömt sig eller stått med bandet liksom. I sann soul-time-anda så joinade du. Och ja, men jag kan väl köra gitarr på de här grejerna också. Yeah. Lars Lunkan Lundgren. Yes. Vem är du? Jag är jag. Landskrona kille. Yeah. Uppväxt med någon av de här. Och har spelat på heltid sedan 85. Och sen 89 med ett band som heter Pericles. Med Pericles, just det. Men de har lämnat bort dig ikväll. De har lånat ut mig. Lånat ut dig. För att ni har kört tillsammans i 30 år. Jag har varit med i 30 år. Bandet har funnits sedan 74, så 46. 46. Helt otroligt. Tre originalmedlemmar. Ni har börjat lära känna varandra då, man. Ja, lite. Men låten vi ska höra nu, det är inte Pericles. Nej, det är det inte. En bit av det är det. Så, lite. Ja. Men, just det. Jag har valt att köra en låt av Paul Carrack. Ja, som också Eagles har. Paul Carrack har skrivit den. Ja, kärleken kommer att hålla oss vid liv. Japp. Kör hårt. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. Lost, I've known you. There's no more emptiness inside. The world is changing. The boy arrived. I would die for you.
searching for a place to hide. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. Oh yeah. When we're hungry, love will keep us alive. Oh, when we're hungry, love will keep us alive. Lars Lunkan Lundgren, tusen tack. Fantastiskt vackert ju. Tack snälla. Du har en till låt förberedd för oss. Ja. Den kan jag avslöja att jag har växt upp med. Och jag trodde att den handlade om att sova över hos sina kompisar. Jag föddes samma år som låten faktiskt. Ja. Det är nog fler som har hört den. Take it away. Jag önskar
Tusen tack, Lars Lunkan Lundgren. Jo, så här är det. Något som är relativt soligt är ju Stevie Wonder. Jag hittade några roliga fakta, 27 fakta om Stevie. Jag tänkte inte säga alla, men nummer 20 var While on tour, he goes through 2 to 3 harmonicas a week. Och nummer 2, när han spelar keyboards så använder han inte sin högra tumme. Intressanta fakta. Det har blivit dags för en av kvällens sista låtar. Sådär. Och eftersom vi är ett lite special soltime ikväll så... Så kör vi liksom dubbelt upp med rookies här. Take it away, Rebecca och Madeleine. Isn't she lovely? Tack så mycket. Tusen tack. Har det kommit in någon önskning sådär, Johan? Ja, det har det. Först vill jag bara säga att vi har fått jättemånga applåd-emojis. Det är hemma-applåder. Ja, precis. Det är jäkla gött. Massor med hjärtan. Och sen har vi faktiskt en liten... överraskningsönskning här som kom tidigare idag. Så typiskt soltime. Eller hur? Och det var någon som hade önskat att du skulle upp och sjunga.
Jag såg det. Du gjorde det? Mm. Och jag har ju googlat lite här nu. Ja. Yeah. Och sett, du har ju översatt en del låtar. Ja, det har du sett. Mm. Okay. Och sen har jag och Anna pratat ihop oss lite här. Okej. Okay. Ja. Jaha. Du är helt galen, Johan. Nej. Ja, det skulle vara spontant, sa du. Jo. Mm. Så... Vad ska vi köra? Vi ska ta, vilken mikrofon ska jag ta? Den mitt på. Ja, jag kan ta den. Så. Och det blir en låt av The Commodores, Easy. Okej. Okay. Mm. Den har du gjort någon översättning på, va? Ja. Yeah. Mm. Men ni har repat denna då? Ja. Yeah. Ja, kör vi. alltså jag brukar köra den som allsång. Alltså den här kören då. Är ni med där hemma allihopa? Kan vi köra den bara en gång, körgrejen? Det är den. Kommer du upp där? Vad tycker du? Alltså igen. Du får bestämma vad de kör den i G då. Ja, det gör vi det. Det blir jättebra. Men kan vi köra den karren bara som... Ni är med där hemma. Jag vet det låter löjligt, men jag står inte ut. Jag lämnar dig imorgon. Och du ska veta att jag har gjort allt i min makt för att förtränga all den skit du sagt. Så nu ska jag softa. Softa en söndag morgon. Tänk att kunna softa en söndag morgon. Och varför i hela fridens namn skulle jag binda mig? Om en någon som inte ens gillar mig. Och alla hör dem vill att jag ska vara precis som de vill att jag ska vara. Men jag mår inte bra av att låtsas. Nej. Så nu ska jag softa. Softa en söndag morgon. Tänk att kunna softa en söndag morgon. Kör körgren igen, eller sol, kan vi det? Mm.
Så kan man också avsluta easy eller softa en söndag morgon. Okej, nu jag känner jag att jag är lite ur manus och allt sånt, Johan. Vad är klockan? Hon är 8:02 här. Okej. Jag vet inte, vad säger ni? Anna, är det dags för en sista låt kanske? Ja, men det är, ni får ju fortsätta sjunga där hemma helt klart med den här också. Eller vad säger du? Det tycker jag, helt klart. Det kom in en önskning att köra något med Bill Withers. Som ju gick bort här förleden. Som skrivit otroligt fina klassiker. Vi ska avsluta med Lovely Day. Jag vill bara passa på att tipsa. Det är så att Landskrona stad har passat på att samla roliga och intressanta och fina video- och kreativa initiativ på landskrona.se/play. Det har gjorts mycket fint. Det har varit konserter utanför äldreboenden. Och, imorgon så är det ju Valborg. Och det blir digitalt Valborgsfirande. 7:00. Man kan bara gå in på landskrona.se eller Facebook eller någon annan ställen och hitta det där. Det kommer att bli otroligt stämningsfullt och vackert och Valborg på ett sätt som vi kommer att minnas för alltid. Vi ska fira det, men vi ska göra det på ett säkert och tryggt sätt. Jag vill också tipsa om Jazzcafé som kommer filmas här på teatern den 13 maj med Chico Lindvall, jazzgitarrist. Någon som vill tillägga något? Jag vill passa på att ge ett stort tack till bandet. Så jäkla gött sväng. Alltså, ni är så grymma allihopa. En hemmaapplåd till. Johan, några sista ord innan vi... Jag har haft jättekul här och det har varit kul att läsa alla kommentarer. Och det är till och med folk som har kommenterat och vill köpa stödbiljetter. Ja. Det är ju något som kommer komma i framtiden på livestream, så jag är ganska säker på här. Och jättefint att den frågan har kommit också. Så det här, folk gillar verkligen det här. Kul. All right. Tusen tack. Hej. Ja, tack så hemskt mycket för att ni har lyssnat och tittat. Vi avslutar med den här Lovely Day. För det är det ju faktiskt.
lovely day, a lovely day, a lovely day, a lovely day.